Karl-Axel Persson-utställningen visar ju verkligen hur bred han var eller blev genom året. Han startade som en av 1947 års män. Vi såg ju en av de där männen som var kvinna, Randi Fischer, nyligen här på Norrköpings konstmuseum. Och nu är det dags för Karl-Axel Persson. Men fokus på utställning efter den här första introduktionen med konkretismen och mönstren visar ju hur han fortsatte in i naturen och fantasin. Vad är det bästa med Karl-Axel Persson? Ja, det var ingen lätt fråga som du ställer. Jag tycker att det är intressant att se hela hans konstnärskap och hur han ständigt går vidare och söker sig vidare. Men ändå hela tiden utgår han ju från sin starka känsla för naturen. Du har hängt den här utställningen lite extra lågt. Vad har du tänkt dig för publik? Men här och var dyker upp någonting. Det är djur. Många, många märkliga djur och som prasslar till. Och det gäller att skärpa blicken här. Då, så att vi har tänkt på barnen i det här sammanhanget, också på de små. Och vi vill gärna inbjuda till upptäcksfärd bland tavlorna här. Och de ska också kunna få låna ett litet förstoringsglas. Så de kan se alla de här små detaljerna. För det är ett detaljrikt måleri. Om vi pratar om Karl-Axel Perssons måleri som vi ju ser det i de här härliga, exotiska, ångande landskapen. Då kan man se influenser från helt skilda tider och stilar. I uppläggningen av landskapet så finns en närhet till 1600-talskonstnären Claude Lorrain som la upp den klassiska modellen med förgrund, mellanplan och borttonande bakgrund. Sen i framställningen av varje liten enskild blomma så kan vi ju inte annat än påminna oss om våra gamla skoplanscher. Och jag tänker också på en 1800-talsresenär, en engelska vid namn Marian North, som reste runt hela världen och målade alla de mest fantastiska och underbara landskap. Och sen så har vi ju de här, att allt är ju inte sant. Ja, vi har ju surrealisterna. Vad har han för släktskap med surrealisterna? Ja, jag tänker då på alla djuren. De finns ju egentligen inte. Ja, man kan också tala om skalbaggar. Och den mest kända av dem alla är? Ja, som vi har här i centrum av själva utställningen. Självaste guldbaggen. Modellen till guldbaggen från 1964. Svenska Filminstitutets film-Oscar kan man väl säga.